Det här är Rickard Ydernäs för Ydernäs TV. Varmt välkomna till Strasbourg, Europaparlamentet. I studion har jag med mig Olle Ludvigsson som är socialdemokratisk ledamot i Europaparlamentet. Varmt välkommen, Olle. Tackar så mycket. Jag tänkte att vi skulle gå in och diskutera lite om EU-lagstiftning och vad som händer här nu närmaste året här. Och det var ett väldigt 2016 var ett väldigt turbulent år med Brexit som kom väldigt oväntat, folkomröstningsresultatet och sen valde amerikanerna Trump som president. Vad är din syn på 2017? Är du optimist, pessimist? Vad är det viktigaste i frågorna som EU har framför sig? Ja, det är säkert en mängd av frågor, men jag föredrar att inte vara pessimist utan att vara optimist. Jag tror att man ska klara det på lite längre sikt i alla de frågor som vi självklart har på bordet. Och det är klart att det ligger ett antal tunga frågor på bordet när det gäller EU till exempel. Fintech har blivit en väldigt het fråga i Bryssel. Det vill säga att man reglerar ny teknik, till exempel bank, hur man betaltjänster för bank och så. Hur ser du på fintech och ny teknik? Ja, jag ser ju oftast väldigt positivt på ny teknik, för det leder ändå framåt. Och sen kan man säga att tanken med det är ju att det ska, för mig som medborgare ska det bli en förutsättning att öka konkurrensen, att faktiskt man får konkurrera på ett annorlunda sätt. Tror jag är rent hälsosamt faktiskt. Du jobbar en del med betaltjänstdirektivet här nu, ja. Det ska implementeras. Och hur ser du på möjligheten att komma in på marknaden för en liten ny aktör? Men det är ju det man försöker göra, att underlätta för de små och medelstora företagen faktiskt också kunna handla över gränserna på ett vettigt och rimligt sätt. Och jag tror att betaltjänstdirektivet självklart är vi inte helt och hållet färdigt ännu då. Men det är ju ett väldigt viktig del där, och jag tror ju på ökad konkurrens kan man säga. Det är också en diskussion om EU har ju bestämt regler för hur man ska sälja investeringsprodukter och försäkringar och så. Hur ser du på den provision som försäkringsbolag och banker betalar ut? Ska man förbjuda provision eller hur ser du på det? Jag lutar nog åt det hållet, för provision kan ju också vara på det viset att du kanske inte kunden får varken rätt upplysning eller får rätt information därför att man styr dem till produkter som kanske ger lite mer provision än andra. Så jag ser det försiktigt positivt på det. Hur tycker du att företag och branschorganisationer ska hålla sig uppdaterade om det som händer i Bryssel och EU? Jag tror det är väldigt viktigt att man håller sig uppdaterad, och det har man väl själv sett ibland när man kommer in alldeles för sent egentligen. Och jag tror att närvaron i Bryssel måste vara väldigt hög, att man faktiskt kan och vet vad som händer där nere så man inte blir överraskad när besluten kommer. Många kommer in sent i processerna upplever jag. Hur ser du på det? När ska man vara aktiv? Jag tror man ska vara aktiv ganska tidigt. Det är alltid svårare att påverka när en produkt ligger färdig. Och vad ger du för råd? Vad tycker du är viktigast att tänka på om man vill lära sig mer om EU och Bryssel? Ja, för det första är det väl närvaro, skulle jag vilja säga. Att man är närvarande och faktiskt ser hur det fungerar. Få en känsla för hur det fungerar och vilka vägar man ska ta om man ska påverka. Läsa på det som kommer ut, att man faktiskt är ajour med det som händer och sker. Det är absolut viktigast. Tack så hemskt mycket, Olle, för att du ställde upp på den här intervjun. Och jag skulle vilja säga att Ydernäs Communications, vi håller utbildningar om EU och om Brexit i både Sverige och i Bryssel. Så du kan läsa mer på vår webbplats och ydernäs.se och prenumerera på vårt nyhetsbrev. Tack så mycket.